13,7 eller 13,20. En cylinderformat stearinljus har diameter 23 mm. Diameter skriver jag här 23 mm. Och längden är 200 mm. Bränntiden är 8 timmar. Bränntiden, stereoperid, 8 timmar. Okej. Hur långt är ljuset då? Det har brunnit i 5 timmar. Så kan vi ha I är lika med Kx addera med M. Då ska vi leta efter M är 200, det här är vårt M. Diameter, det vet inte jag vad det handlar om. Men om man tittar på K-värde, så när längden är 0, då har den brunnit i 8 timmar, så har jag K, det blir 8, och därmed 200. Så har jag negativ, om vi subtraherar båda led med 200, så har jag negativ 200, den här är 0, här 8K. Dividerar med 8, dividerar med 8, så K är negativ 2, 40, 25, negativ 25. Så om man har I är lika med K som är negativ 25, X är därmed 200. Det var inte 2000. Okej, då är det I. Hur långt är det? Längden är I. Så negativ 25 multiplicerar med, den har brunnit i, hur många? 5 timmar. Addera med 200. Så har vi negativ 125. Addera med 200. Och det är bara 75 mm då kvar. Ska vi titta på B? Vad säger vi? Hur lång tid har ljuset brunnit om det är 120 mm långt? Så har vi 120 mm långt. Är lika med negativ 25. Det vet inte vi hur många timmar. Är det med 200. Så om vi subtraherar 200 till båda led. Då har vi negativ 80 dividerat med negativ 25, är lika med negativ 25, x. Dividerat med båda led med 25, negativ 25. Så har vi 80 dividerat med 25, så får vi 3,2. 3, timmar. Så den har gått 3,2 timmar, menade jag. Okej, nästa frågan är, ställ upp ett linjärt samband mellan ljusets längd och den tid timmar som ljuset har brunnit. Då ska vi bara göra om den här som vi har haft här. Vi ska bara göra om till ft. Så om jag skriver här f av t, är inte xt, är lika med negativ 25 t addera med 200. Det är vårt c.